Det här lär ju hålla. Jag fick så lite snöbalans. Oh! Satan, det är högt. Det här är typ 10 meter, Oskar. Ja. Där vi står nu. Är det du som börjar? Ja, det är faktiskt tvekaren alltså. Du börjar, Erik. Jag börjar, nej. Det är skulle jag göra. Jag kan tänkte gå ut med våtdräkt i en bit och kolla hur slumpt det är. Men, om det inte är så djupt så får ni bara typ landa platt så sjunker ni inte. Det är en meter. Det är en meter? Vad tror du, Micke? Är det en säkerhetsknut nu kring den där? Är det nylon kring nylon? Ja. Och vilken klätterkurs har ni gått? Ni kommer inte kunna fira en meter på det utan att ramla i backen. Då sitter det, satt det bättre förut. Du tror inte det håller? Jag ska inte lita på det. Men vad fan, nu hoppa första märken. Hur kallt är det i vattnet? Ja, jag tror att det är runt minus 27 grader kanske. Minus 27. Jag är lite svek på om vi kommer lyckas hoppa, eller göra en öppen rope swing. Vadå då? Om, alltså med tanke på att ha stenen utom. Oh ja. Det verkar inte vara jättedjupt. Åh, oh, det är stora stenar. Okej, grabbar. Läskigt. Okej, äter ni. Här ner. Är det sten? Åh, oh, det här är så osmart. Det sviktar ju. Ja, tänk om jag kommer släpa i marken. Nej, du, jag sluta nu. Alltså Oskar, det här kommer ju vattnet där. Det är en meter och sen är det sten. Och det är typ 2x2 meter man ska landa på. Men det, jag tror att det är lugnt. Jag tror att du kommer orka hålla. Alltså det är jag nästan säker på. Jag grabbar, jag kanske kör nu. 1, 2, 3. Edvin, nu rinner det. Va? Ja, kom nu. Kom nu. Va? Lilla fegis, kom nu. Erik, du kommer vinna en huvudmodig poäng om du gör det nu. Fy fan, grabbar. Kör vi. 1, 2, 3. Fan, vad långt du blör. Jävlar vad det här var. Det här var så roligt. Jag kör nu. Jag kör! Ja. Kalla fingrarna! Du kallar fingrarna! Jag är redo! Kom igen, Oskar. Är du beredd, Erik? 1, 2, 3. Det är proffs, det här är det pucks med proffs typ. Jag trodde verkligen, ett tag där trodde jag såhär, alltså ingen kommer ju våga det här. Och det är helt livsfarligt. Och det gick, och det var inga stenar. Men gick du i marken en gång? Ja, sista. Gick i marken, ja. Läskigt. Mm.